Jag heter Gustav Lennart. Jag jobbar på agrikultur i Stockholm som kock. Jag är 24 år gammal. Min karriär har sett ut så att jag har tävlat ganska mycket ända sedan gymnasiet helt enkelt. Det blir min 13:e tävling där. Jag blev väldigt fokuserad i det jag gör. Kan knappt sova när jag vet att jag har en tävling på gång. Jag bara vill bli klar med allting så snart som möjligt och bara göra det bättre helt enkelt. När jag inte lagar mat och står i ett kök så älskar jag att vara ute i naturen. Vara ute på landet eller vara ute i skogen och jaga. Vi jagar ju ganska mycket till restaurangen som jag jobbar på. Jag skulle nog säga att jag inte har tävlat med mig. Absolut. Jag är uppvuxen med 3 bröder. Så att jag har fått hävda mig hela livet. Så nu vill man ju hävda sig på ett större plan också kanske.